vita gymnastikskor också. Aj fan. Han är i Laholm där. Ja just det, ni var där. Ja. Ganska stora hagar här. Mm. Vad är det för pont? Ja, han är där, han vill jobba annars. Han vill ha din där ögon. Kör du hissen, Tobias? Kan jag köra hissen då? Christian, gå lite dit då. Ska jag backa? Ja. Okej. Okay. Ska jag köra hissen lite där dit för Tobias? Men, jo, ja men du också. Den knappen är där. Längst ner, knappen längst ner. Ja. Stopp. Och så hissar du. Uppåt. Ja. Christian, kolla. Ja, jag kollar hela tiden. Koncentrera på det där nu. Titta på knappen, ja. Han ser dig. Och kolla på knapparna, vad de åker. Ja, det är bra. Mera. Nej, det är jättebra ju. Ja, den är värre. Atlas! Hey, oh!